You need to keep the hostage secure. Time to armor up. Camera radio activate. Det är bara trappen som är ingång, va? Nej, trappen här borta också. Får jag. De två trappen är det som är ingång. Slå inte upp något emellan här. Två har jag. Loading back. Tre. Är det någon mer där ute, eller? Vad gör han nu? Ute sönder väggen. Ja, för att man ska se emellan. Är det någon som har kollat kameran vart de kommer ifrån? Tyvärr. Jag har inget bra ställe att sätta mig på heller. Det som att komma från framsidan. Oj då, vad är det för någonting? Ja, det. Det är någonting som blinkar här. Det är väl våran handgranat. Ja. Som sitter på väggen, va? Nej, den ligger på golvet nu. Två stycken här ute. Nej. Vi är borta allihopa och sånt. Nej. Nej, ni. Op 4 eliminated. Nej. Successful. Bra jobbat. The hostage. Ja, IQ är ju den andra. Ja. Flickebarnet. Exakt. User joined your channel. User joined your channel. Hej. Hallå. Hej. Hej. Trevligt. Ja, alldeles strax. Hyggligt. Det är hyggliga. Det är en hygglig ja, det är men det sänds lite grann det här. Ja, jag ska titta på att de är... Nej! Insertion in 10 seconds. Hostage is located. Gött. Ja, vad bra. Det är två omgångar kvar nu. Ja, kanske mer. Hostage found. Gå med ner i backo. Jag klättrar upp först så får jag skjuta sönder sen eller? Nej, ingen som ska upp här på ytan. Nej okej, vad bra då. Jag har värsta hålet här igen redan.
activated. Drone spinning up. Jag har skjutit upp hål här redan, så vi går rätt in. Är de där nere, vakterna? Han är inte högre. Har du flash eller? Nej. Jag träffar honom här nere. Nej! Fick jag honom eller? Nej. Han är rakt fram där nere. Fan, jag är lite orolig för han är inte... Jag tror vi skiter i det här. Eller så skiter vi inte i det. Hur många är vi kvar? Vi är tre, de har en. De har fyra kvar. Jaha. Här nere. Är du ute? Ja, nu är dog jag. Sköt med ett hål i väggen. Vi delar. Uff, det är inga kulor kvar. Två stycken Tashanka där inne. Var där inne? I hostage. Jag vet inte om den är mountad. De borde vara, båda två borde vara kvar där inne hos hostage nu. De var där alldeles. Drone is deployed. Åh nej, vart tog min dronjävel vägen? What the fuck, han bara drog ner i ett hål. Helvete. Fan, är de? Ja, jag vet vart de är då. Då vet jag vart de är. De är en i det där rummet. Kanske här inne. Nej då. De är bägge två i det här rummet. Jag skjuter dem på, skjuter. Här har vi en. Perfekt. Där var jag också. 15 seconds remaining. Nej! Jag såg han ju, jag sköt ju på, men sen såg han inte det andra spottet. Du ser, jag är ju knappt framme liksom. Jaha, tiden tog slut. Okej. Ja, där. Fan, alltså, jag såg inte att han var där. Okej. Okay. Jag måste fixa. Han är en jävla hundkoja. Ja, jag är hundkoja nu. You need to protect the hostage, secure the room. Vad det här? Är det en treplan? Nej, det här är inte. Nej, det här är ju första våningen. Så... EDD deployed. Stand clear for radio. Kommer du? Drones! Men varför kommer de? Det är från andra trappen, säger jag. Där, okej. Parking kommer de ifrån. Gud vad kul. Kommer från parking. Ah. Var de tvungna att gå en annan väg för att jag skett på dem här, vet du. Ja, det blir för som lyckas. Target.
någon kan resa mig så får man gärna göra det. Det är folk gått där ute. Nej! Oh! Tack. Kommer att peka. Har du varit koll där? Eller är det grannrummet där kanske? They don't like me. Nej! Fan också! Han är... Bredvid mig, jag såg ju fan mitt i vägen. Mitt i fördörra. Det var helt öppen, varför är den öppen för? Varför har jag inte sett på någonting där? Jag slår upp här nu va? Jag är död. Bra, bra. En till där. Smält C4. Test, ready to knock up. Activate. Jag vet inte vilket rum utav dem han är. Där var han tydligen. Need to find the hostage. I källaren. Kom in. I källaren. Inte i källaren. Där mötte vi dem i, ja exakt, en trappen där. Kan du komma undan? Nej. Yes. Ja. Så när jag sköt mig där, vi har hittat hostage redan. Så det där var skitbra. 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Ja, det är bra, gör massa ord. Nej. Ja, det var ändå bra, ganska bra. Han är ju i vägen. Det är ju skitbra. Men vart var de då? Andra sidan första våningen. Se till om du vill att jag ska breacha någonstans. Åh nej, jag går och skjuter. Jag går och klättrar upp här och skjuter lite. Du har ju annars ett bra sniperställe. Ja, jag har ett jättebra härifrån också. Du får komma hit och skjuta upp dock. Yes. Jag har, de har satt... spotta vilket fönster du har. Där vill jag gärna ha. Och det där. Tack. Jag träffade han direkt där inne. Han låg bakom den där väggen där inne. Det var kul det där vart. Så är jag bra där. Men det är jag som skjuter in där fickan framför dig. Kommer på push.
första våningen är nere. Får jag en till nere här då? Han ligger nere här då. Så han är död också. Kom in här, Marco. Verkligen. Inte värst, vet jag inte hur det ser ut. Vad bra! Oh, shit, vad bra räddat. Ah, vad bra. Ah, bra. Vad bra det där var. Shit, vad bra. Det här är inte bra. Farmen, ska du vara med?